Hej allihopa! Igår fick jag en förfrågan om att göra en... Min första förfrågan, om att göra en video om lite billigare sminkmärken som jag tycker är bra. Eller jag vet inte om det var just att jag skulle tycka att de var bra, men om lite billigare sminkmärken. Och jag tänkte då direkt på billigare sminkmärken som jag tycker är bra och som jag inte tycker är bra. Så idag tänkte jag göra en liten video om det. Och jag har delat in den i två olika delar. De billigare sminkmärkena som jag tycker är bra och de som jag tycker är dåliga. Så jag tänkte börja med de som jag tycker är bra. Och det första märket jag har här är... Viva la diva. Man kan alltså inte se det för det är typ helt avskaft. Jag använder inte den här så mycket. Det här är ett märke som är billigt om man jämför... Alltså, det känns som att om man precis börjar med smink, då vill man kanske inte spendera jättemycket på typ Makeup Store eller MAC eller Dior eller Chanel eller Sephora eller NARS eller därför att man vet inte riktigt vad man vill ha för smink, vad som passar en, vad man tycker om och sminket man kanske tycker jättemycket om gör läppsminkning och så köper man en ögonskugga och så använder man inte den. Och då kan det vara bra att veta om lite billigare märken som är ändå bra och inte så att det inte är dåliga produkter som man köper. Och då tycker jag att Viva La Vida definitivt ska vara med under den kategorin. Det här är deras Eye Dust i färgen Shocking Pink. Den ser... Åh, gud vad det lät. Åh, vad det lät hemskt. Det ryser i hela kroppen. Så här ser den ut. Så det är som en liten roller. Och sen så jag tänkte visa er här. På min arm. Och nu, ni såg ju hur kort jag rollade där. Jag vet inte alls mycket. Och så här ser det ut. Ser ni hur fint den här glittrar? Och jag vill också passa på att säga att den här passar också, eller funkar väldigt bra att blanda in i om man har till exempel en kanske neutral brun makeup så funkar den här väldigt bra att blanda in och få övergången från den här starka rosa till att bli lite softare, lite mer liksom mjuk rosa över till brunt och det ser väldigt fint ut. Det har jag provat några gånger. Sen, det är ett märke som jag definitivt tipsar om och jag tog bara någon av deras produkter nu för jag visste inte riktigt någon produkt vill jag visa upp. Och samma gäller med nästa märke, vilket är Max Factor. Jag tror att alla människor i hela Sverige har hört om det här märket, i alla fall om man har tv. Så här är deras Smoky Eye Effect Eyeshadow i färgen Onyx Smoke. Så det här är en liten duo-grej som man får två ögonskuggor i. En ljus och en mörk. Och det här är då... Det är lite som NYX Jumbo Eyeshadow Pencils. Det är lite samma liksom grej av det. Det ser ut så här. Nu rullar jag upp hela vägen. Så här mycket får man. Och då jag har ändå använt lite. Och lika mycket svart får man. Så det man gör med det här är, och jag kommer visa på min arm igen, vilket jag kanske borde ta av mig mitt armband för det var lite vägen. Så man börjar med den ljusa, det står steg 1 på den, eller step 1. Och så här ser bara den ljusa ut. Och sen tar man, vänder man på den. Tar den svarta sidan. Och lägger den lite över så här. Sen så blandar man liksom in den. Blandar in dem lite i varandra. Och nu får man ju tänka på att man ska göra det här på ögat och inte på det här. Då kanske man inte gör på det här sättet riktigt. Men så där. Och nu är det ganska slarvigt. Men det blir i alla fall jättesnyggt. Och det här är något som jag tycker är väldigt bra. För att om man har med sig den här och en mascara. Och skulle man kunna klara sig, alltså jag skulle kunna klara mig kanske minst 3 dagar alltså, och bara använda mig av den här. Jag tycker väldigt bra om man ska typ sova över en stund eller något sånt där så behöver man inte ta med sig en palett för att måla den svarta och sen en egen ögonskugga från Makeup Store och sen en mascara och sen en pensel utan det räcker med det där och mascara och så är man liksom you're set to go. Yes. Okej, nästa märke är L'Oréal Paris och den produkten jag valt att prata om är deras True Match Super Blendable Powder. Okej, den jag behöver säga är... Jag kom ner till botten på den.
jag kom ner till botten på den. Och jag har definitivt kommit ner till botten på den. Alltså, jag har 3 puder av det här märket. Och jag tycker att det är... Jag skulle inte säga det bästa pudret jag någonsin har provat, för det inte. Men jag tycker att det är verkligen bra för det priset som det har. Och det som också är bra är att jag har råkat slänga av den här, för jag är så himla stressad. Jag tror att jag försov mig någonting, så jag bara slängde av den och flög över hela rummet. Så att i alla fall, den ska sitta där. Och det som är bra är att man får puder. Så öppnar man upp själva pudret så här. Så på andra sidan så har man en spegel. Och en liten så här sponge-grej. Som det är väl min att man ska absolut lite mer. Jag tycker mer om att använda borstar. Men det här är också något bra som om man precis börjar med smink, så kan man bara köpa det här pudret och man behöver inte köpa någon borste till, utan man får med sig en så här, vad heter det på svenska, man kan inte säga svamp i alla fall. Och så behöver man inget mer, man behöver inte köpa till massa saker, utan det går jättebra att bara köpa det där, man behöver inte ens köpa en spegel. Så att, och jag har använt mig utav de här också, det här är olika färger, det här använder jag mig utav som bronzer, och den här var ännu mörkare, som liksom jag skuggade mina kindben med. Så det är också en rekommendation. Och L'Oreal och Max Factor skulle jag vilja säga är lite dyrare än Viva La Vida, Viva La Diva. Men billigast av dem alla är H&M. Okej. Okay. Jag tänker bara säga så här. De får inte credit för sina. Alltså, det här är deras Glitter Eyeshadow Palette i färgen. Eller, den heter Vanity Fair Eyeshadows. Och sen har jag deras vanliga Compact Powder. Börja med pudret. Det här använder jag. Det här är min andra förpackning. Och förresten, fan någon undrar, så har jag färgen nummer 12. Den heter Sandy. Och jag använde upp en hel sån här på en sommar. Alltså, jag tycker inte om att använda så mycket smink under sommaren, därför att det är, jag vet inte, det känns bara onödigt att ha på sig smink när man badar och sådär. Men om jag liksom åkte in till sand och sådär, så vill jag ändå ha lite smink på mig. Och då passar det perfekt att bara slänga på, det låter så slarvigt. Men använda sig av det här pudret, eftersom jag inte var rädd av att liksom, ja men gud, det här kostar det, ska jag verkligen ha det till här, ska jag verkligen använda det nu, utan det var bara... kör på, och det såg bra ut och det var precis min färg och jag bara älskade det. Och jag kan säga att jag tror att det här kostar typ 29 kronor eller någonting. Alltså det är helt sjukt hur billigt det är. Och ändå så bra som det här. Och sen har vi den här lilla palettgrejen. Och jag tänker inte visa alla färger, men jag kan visa den här första. Här är det. Jag bara ser när jag själv gör det här och bara blir förvånad, lika förvånad varje gång. Okej, så de färgerna som jag har på mina fingrar nu är den, den och den ljusa där. Och här är de färgerna. Här då, fokuserar. Alltså, seriöst. Jag ser inte alls seriöst i min kamera. Gud, det var typ en nyshostning. Nu fokuserar jag. Titta på de där färgerna. Och så är de så här lite glittriga. Alltså, det är ju as mycket färg. Alltså, och jag gjorde ändå bara liksom lite så här. Det ser ut som att jag typ knappar på mina fingrar. Jag gjorde ändå bara liksom titt. Så får man så här mycket färg. Det är ju awesome. Och de är väldigt lätta att, också, de är väldigt lätta att liksom blanda in. Jag tycker det är top notch. Okej, så nu går vi över till den delen som jag inte tycker jag måste köpa. Det första jag vill bara säga är, använd inte sminket ni får med när ni köper en tidning. Nagellack, fine. Men alltså, det här fick jag med från veckor, nej, sol kanske det var. Oj, nu höll jag ut på min kudde. Det står Mineral Proof Sun Glow Minerals Bronzer. Det har inte ens någon baksida. Alltså, betyder inte det att man typ har så här jättemycket skumma produkter i som man inte vågar stå för? Det känns som det. Här är en Eye Contour Pencil som jag fick från Vickorvin. Så ja, men det är fint. Ett litet streck där. Det där strecket där. Och så lalla, så går man igenom dagen och så kommer man åt lite. Och så, oh,
helt borta. Och man har ingen aning om vad som finns i de här. Snälla, köp inte de här. Det är det jag vill tipsa om. Och typ så här TL-klubben som jag var med i. Som man fick en sån här med. Alltså jag tänkte inte ens prata om det. Bara använd inte sånt. Gå inte på sånt. Köp inte tidningar bara för att man får mer smink. Alltså gör bara inte det. Det är bara onödigt och... Förlåt. Klar med det. Nu tänkte jag bara säga att då tycker jag det är jättekul att jag fick en förfrågning om en video, så ni får jättegärna lämna en kommentar eller förfrågning i kommentarsgrejen där nere. Varför jag är så stressad är för att jag ser att mitt minne tar slut. Så att lämna gärna en kommentar om ni tycker att jag ska göra någon annan video. Ni får gärna skriva om ni har några billiga märken som ni tycker väldigt mycket om eller som ni inte tycker om. Och så hörs vi senare. Hejdå!